Hej på er! Jag fick en fråga på Instagram hur jag faktiskt gör när jag tar hand om mina hibiskusar. Och jag tänkte att vi skulle prata lite om det då. De flesta av mina hibiskusar är köpta som skott. Jag har hittat dem lite här och där på internet. Sen har jag fått några utav mamma och jag har även köpt frön som jag har sått. För mig handlar det inte att ha gröna fingrar om att få varenda växt att överleva. Utan det handlar om att lära sig mer och försöka igen när de faktiskt inte överlever. Lära sig vad man gjorde för fel och låta bli att göra så helt enkelt. Jag har även köpt hibiskusar från blomaffärer, men jag lyckas inte riktigt få dem att överleva. De är behandlade med ett medel så att de ska växa på ett speciellt sätt. Jag tror det är så att de ska bli mer kompakta än vad de faktiskt är naturligt sett är i sitt växande. Och jag vet inte, men de brukar överleva sommar och sådär, men när höst och vinter kommer så dör de en efter en för mig. För att återgå till de hibiskusarna som jag har. När de har vuxit sig tillräckligt stora efter att jag köpt de här skotten så toppar jag dem. Om jag vill ha dem som en buske, annars så börjar jag ta bort blad längs med stammen och stammar upp dem till ett träd. Jag klipper mina hibiskusar ungefär 1-2 gånger per år. På våren innan blomning och på hösten efter blomning. Ungefär 3 veckor efter att de är klippta så planterar jag om dem. Och jag har planterat om alla mina hibiskusar. Men jag gjorde ingen video om det för att jag satt på köksgolvet och det var jättetrångt och jätterörigt. Och jag bara kände att det här blir ingen bra video. Det jag använder när jag planterar om mina hibiskusar är rosjord och perlite. Det är sådana, jag vet inte om ni ser. Det ser ut ungefär så där. Och de gör att jorden blir, när man har i det i jorden gör det att det blir lite luftigare och inte så kompakt jord som det annars lätt kan bli. Att det blir en lerklump i krukan. Och den lerklumpen kan ju inte rötterna växa i, utan de, ja, växer inte helt enkelt. Och den lerklumpen kan ju även bli väldigt blöt, vilket leder till att rötterna ruttnar. Så därför har jag det iblandat i jorden. Jag gör även så att jag lyfter upp krukorna med antingen stenar eller sådana träplugs. Från fat eller ytterkruka för att det ska bli en cirkulation på luften så att inte blomman står för fuktigt eller blött. För är det för tätt i botten så kan det samlas till lätt fukt där och det gör också till och det leder till att rötterna ruttnar. Så därför så lyfter jag alltid upp mina krukor på något sätt. Ungefär tre veckor efter omplanteringen så börjar jag vattna med näring i vattnet. Och det här är eftersom att jorden jag planterat om i har näring. Och använder man för mycket näring så bränner man rötterna. Så därför väntar jag alltid 3 veckor för då har jorden tappat lite av sin naturliga näring. Och den näring som jag använder just nu till mina hibiskusar är den här. Som jag har fått tips om från en riktigt duktig tjej på hibiskusar. Den här förpackningen ger 10 liter färdigblandad näring. Och du måste blanda allting på en och samma gång. Så jag har 2 5 liters dunkar med näring som står i lägenheten. Sen använder jag ungefär 1/2 deciliter av den näringen i 10 liter vatten. Som jag sen vattnar hibiskusarna med. Hibiskusar är en sån typ av växt som inte tycker om att stå med blöta fötter som det kallas. Så jag vattnar dem ungefär 1 gång i veckan. Känner på krukorna både underifrån och vad den väger. Och sen känner på löven vilken struktur de har innan jag vattnar så att jag inte överbevattnar. När jag vattnar mina hibiskusar så lyfter jag in dem i badrummet, duschar av bladen med lite svalare vatten och sen vattnar jag med ljummet vatten. Sen låter jag dem rinna av
ordentligt innan jag ställer tillbaka dem i fönstret. Och hibiskusarna är de som tar upp störst plats i våra fönster, för de älskar ju sol. Medan andra växter kan stå lite längre in, som den här. Den är lite mer mörkertålig, så den står lite längre in i vardagsrummet. Men vi bor ju i lägenhet, och ett stort problem i lägenheter är torr luft. När det är för torr luft så trivs spinn väldigt bra. Så jag brukar spraya våra växter med sopavatten. Men sopavatten är jättebra emot både löss, spinn, vita flygare, sådana, vad heter de? Jag vill säga bananflugor, men inte bananflugor. Sorgmygg heter de. Bland annat. Så det är ett tips. Om du har någon typ av ohyra på dina växter, spraya med en sprayflaska med lite såpa i och vatten. Sen har jag även införskaffat 3 såna här. Det här är en luftfuktare. Den fylls på med hjälp av en PET-flaska och sen kommer det ut ånga. Just det. Jag vattnar ju hibiskusarna ungefär en gång i veckan. Men jag vattnar dem med mer vatten på våra varma månader än på höst-vinter. För då vill de ha lite mindre vatten. Jag tror att det största problemet är överbevattning när det gäller hibiskusar. För våra har varit riktigt, riktigt törstiga och riktigt hängiga när jag har jobbat mycket och inte riktigt hunnit med. För det är ju en liten process att vattna dem. Men ja, jag tror de som har dött av överbevattning. Men det var allt jag kunde komma på hur jag tar hand om mina hibiskusar. Så spraya dem en gång per dag. Ha igång luftfuktare. Vattna dem en gång i veckan. Plantera om dem en gång per år. Klipp dem 1-2 gånger per år. Ha näring under de varmare månaderna. Vattna mindre på vintern. Tror det är det. Så tack för att du tittade. Glöm inte prenumerera, så syns vi i nästa video. Hejdå!